Binamin! Ja! Jag sa Binamin! Ja! All right! Tänk på det som är antingen rabbar. Det blir grej, jag vet inte vad det händer. För fan, okej! Jag vill göra lite grann vad vi ska köra. Jag tror att vi kör en gammal låt från World of Ice. Som handlar om ett krig som pågick för cirka 1000 år sedan mellan engelsmännen och skottarna. Är ni med mig, grabbar? Freedom!